För kom inte och säg att, att någon här inne blivit hjälpt av att få höra att man är på ett visst sätt. Du är väldigt känslig. Du är tunnhudad. Du tänker för mycket. Du problematiserar. Du oroar dig för allt. Du tar väldigt mycket ansvar. Och du slarvar. Du har för bråttom. Du slutför aldrig det du påbörjat. Och du läggs på. Precis du. Vet du vad problemet med dig är? Vet du det? Du åker in i grejen så försvinner du. Kan vi borta för en dag? Du får någon sån här jävla idé och så borta. Fruktansvärt tråkigt. För visst är det så när vi pekar på varandra och ställer diagnoser, så är det ju egentligen för att sätta varandra på plats. Och i 9 fall av 10 så sägs det av män som själva sitter ner, män som själva satt på plats.